allihopa! Idag ska vi fiska en liten å. Jag satt hemma och bläddrade på telefon, bara scrollade och så kom jag på det att det finns ju en å nedanför där jag bor. Jag har ingen aning om det finns fisk här, men det ska vi ta reda på idag. Vi testar den här ån och ser vad den har att erbjuda. Jag vet inte som sagt om det ens finns fisk här. Häng med och kolla så får vi se hur den här kvällen utspelar sig. Då börjar vi fiska då. Första kastet. En massa näckrosor överallt här, så... Oj. Idag så har jag bestämt mig att jag ska... Jag tog bara med mig abborrspö, så jag ska köra små jiggar. Nu fick jag nog kryp här på också. Tog med mig abborrjiggar. För att... om det finns fisk här och det finns abborre, så... kommer jag i alla fall få fisk. Får ju garanterat gädda på det också. Så vi testar det. Tog med mig syrran idag också. Får få lite sällskap. Jajamän! Första borren! Första borren! Jag vet inte... Åh jävlar! Det högg direkt när jag la i betet! Det högg direkt när jag la i betet! Vad händer Elin? Det verkar finnas fisk i alla fall. Ja. Har du fått? En liten borre har du fått. Från den här. Ja. Ja, fisk verkar finnas. Ja, det här är knappt kastat. Nej! Tackaren. Hoppsan. Så kan det gå. Åh, vad kul. Vi åkte bort och kollade lite längre bort i... i den där lilla ån där. Men det är för igenväxt, så jag tror vi får testa där i vår istället. Så att vi har en sjö här bakom oss som åarna går emellan. Och jag tänkte att vi testar där istället. Får vi se ifall det finns någon fisk där. Men det fanns ju fisk i åarna, så det är klart det finns fisk här. Men vi springer och kikar och ser vad vi kan få där. Ja. Oj. Vilken gris. Åh jäklar, vilken sunkig. Gammel grisen. Han sög i. Kom vi till den här nya sjön och gick bort en bit. Jag har haft ett hugg innan. Och så kom vi till det nya stället här. Jag kastade kanske tre kast. Kom den här rackan på. Men han har jättemycket iglar på sig, så jag vet inte, kanske står på botten. Men han får simma hem i alla fall. Medan John kör på jig så provar vi att sätta på en spinnare. Det gjorde jag rätt i. Liten, jättesöt. Är det en fisk? Han åker in. Ett glädjeskutt. Vi kör på. Några kast till blev det. Lite större. Så nu hoppas jag på en ännu större. Har du fisk? Sjögräs. Sjögräs, tror jag. Han ser riktigt litet. Det var lite. Det var lite abborre. Ja. Ytterligare lite buse. Nu verkar de komma igång här.
Ja, det börjar skymma lite nu. Klockan är väl 7:30 alldeles strax. Vi har haft... Har jag haft 3-4 abborrar här? Och 2 typ rejäla göshugg har jag haft. Så det kanske finns gös här. Eller, ja, det är klart. Det ska finnas gös här. Elin hade en fisk på som släppte precis bredvid där vi står. Hon tyckte inte det såg ut som en abborre eller gädda. Så då har det varit en gös. Men vi får aldrig veta. Om vi inte får en till gös då. Det är en 7 gram skalle. Vanlig jig. Blåvit. Men det är ganska grumligt i vattnet. Jag har testat skrikiga färger och lite sådär. Men det är just naturliga som jag har haft hugg på. Elin kör vidare på sin spinnare. Det är jättemycket bytesfisk som börjar hoppa på ytan här. Så. Förhoppningsvis så kanske vi får något snart igen. Myggen börjar komma också. Jag kastar bort den 3 beten typ. Fastnar i träd. Det är sånt som händer. Det tror jag att Abbe... Dubbelhugg. Du fick en fin abborre. Ja, faktiskt fin. Sådär. En till abborre. Ungefär samma size som sist. Skulle jag säga, men han såg inte lika äcklig ut. Så, men han får simma hem igen. Vad gör jag? Så får vi se om vi får några fler. Det är som ett gräsbält där ute. Som fisken verkar stå i. När jag kör nya sjöar så brukar jag alltid försöka leta efter gräs. Och fiska runt det. Det är svårt att, om man inte har något sjökort på sjön så är det svårt att veta exakt med djup och sådär. Men det här verkar vara en ganska grundvik. Så då letar vi efter gräset istället. Så vi inte kan fiska på någon djupkant riktigt. Nu på hösten så brukar djupkanter kunna vara ganska bra. Tänk på att abborren börjar väl klumpa ihop sig snart. Och betesfisken också. Och de följer ju betesfisken. Yes, då har vi ett kvällspass avklarat. Vi fick ju 2 fiskar i lilla ån och sen så körde vi sjön som ån mynnar ut i. Vad kan vi ha fått? 6-7 abborrar, 2 gäddor. Det är kul att testa på någon ny sjö. Men det är jobbigt att gå. Jag är helt dyngsur av svett. Så att nu åker vi hem och gillar ni den här att jag testar nya sjöar och just från land. Så tumma upp videon och lägg en kommentar i kommentarsfältet. Och glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Så ska jag åka hem och ta en dusch. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra.